Starten är iväg i alla fall för 17. Det är första kvalhit. Först in i kurvan, det är Lukas Alm med start med 566, tätt följt av 446 Linus Persson. På väg upp för backen i alla fall och ska runda den bortre änden på banan i den närmsta. Fortfarande Laban Alm som leder. Det lyckas på S-kombinationen ner på backen. Linus Persson är alltjämt på en andra plats. Som ni kommer att märka här så kommer förarna till att ta alternativspåret som är precis nere på spiketornet. Varje förare behöver ta alternativspåret en gång per hit. Och den enda som gjorde det här på det första varvet var nummer 10, Mattias Köster från SMK Östergötta, som då har sitt alternativspår avverkat. Laban Alm alltjämt i ledningen. Han kör stabilt här på banan. På en andra plats Linus Persson. Vi har alltjämt på en tredje plats Oskar Lindskog och Gustav Mårtensson på en fjärde plats. Ut på ännu ett nytt varv. Så är den tredje plats innehavaren Oskar Lindskog. Gustav Mårtensson har fortfarande tätt på varvet i alla fall. Och kommer därmed ut bakom Simon Berntsson. Uppsala motorklubb har en ganska betryggande ledning ner till Linus Persson med start nummer 446.
final hit 1. Det är alltjämt Linus Persson på tronan på en andra plats. Och sen är det en ganska stor lucka ner för Oskar Husqvarna MC på en tredje plats. Ja, det börjar närma sig någon ner för backen på sista gången i det här finalet för Lövdalen. Som får jämtliga busvisningar. Kanske går som seger i följd av Linus Persson. Och in på sin egen plats kommer han starten av 445 som spurtar in mot målflaggen. Oskar Lindskog följd av Mattias Köster på en fjärde plats. Och femma blir Gustav Mårtensson från Gislaveds motorklubb. Alltså i det här kvalet är direkt kvalificerade till semifinal. Det vill säga Lavan Alm, Linus Persson, Oskar Lindskog, Mattias Köster. Behöver inte åka någon andra chans, extra chansen för att ta sig vidare till semifinal. De är direkt kvalificerade och resterande för i den här kvalhitet får åka extra chansen om en stund för att om möjligt kvalificera sig vidare till semifinalplats. Femton sekunder skjuter uppe. Och grinden är nere, fältet i väg. Den fight om placeringen genom första böjen efter start. Snabbast i väg, August Frisk ifrån Vissefjärda. Hugo Forsgren har vi på en andra plats och Lia Åkerlund. Fria samtidigt som hela fältet tar sig upp på den långa. Seger backen. Semifinal och femman till åttan får en ny chans att ta sig vidare genom att köra extra chansen som var det som dagens tidigare hit. Det är lite tätare med topp 3 i det här kvalhitet än vad det var i det första. Hugo Forsgren försöker lycka en lucka. Men August Frisk, han är helt klart med på att försöka hålla samma tempo. Han är
Liam tittar lite ur bakåt ibland för att se vad han har sina konkurrenter. Och där kommer Carl Nydén in i alternativspåret. Så också Samuel Bingo och passeras där av Alfred Bernsson. Då var de två första kvalhiten avklarade. Det var U17 som vi såg. Nästa kvalhit är Openklassen och det drar igång med 17.00 enligt tidsschema. Så märker till det gången till musik.